Gårdagens våldsamma läktarbråk på Gamla Ullevi inför mötet med Gais så riskerar nu AIK att straffas med poängavdrag. Samtidigt riktas idag massiv kritik mot AIK-tränaren Rickard Norling som igår vägrade ta avstånd från huliganerna. Ja, det är naturligtvis bedrövligt. Skäms du över supporterna? Att säga att man skäms över AIK-supportrar, det kan inte jag göra. Så idag ångrar du att ditt uttalande igår? Ja, jag vet inte. Hade jag vetat omfattningen och vad det egentligen var som hände så är det klart att jag inte hade uttalat mig på det viset. Nej, alltså det här är ju en pest som finns i anslutning till vår verksamhet. Och det är ju en farsot som vi måste försöka på alla sätt utrota. Och därför så tycker jag att det minsta man kan göra är att man tar avstånd från detta. Norling ångrar idag delvis sitt uttalande igår, men vill ändå inte helt ha avstånd från AIKs huliganer. Det är trots allt så att man ska skilja. Supportrarna är de som verkligen supportar oss. Och det är det som gör AIK speciellt. Nu skulle du vilja säga att de som utförde den här aktionen igår är AIK-supportrar? Det är de. De är AIK-supportras. Däremot så har de klivit över gränsen på ett felaktigt sätt som skadar AIK. Nu kan klubben förutom böter och spel inför tomma läktare också drabbas av poängavdrag. Något som Svenska fotbollförbundets tävlingsutskott ska utreda nästa vecka. Det var många chockade åskådare som hamnade mitt i kravallerna igår och som strax innan avspark helt plötsligt fick fly undan huliganerna. Leif Bjurqvist har gått på Gais-matcher i 45 år. Han har blivit en del av inventarierna på Gamla Ullevis läktare. Men efter gårdagens händelser är han tidningsstoff idag. Vi stod bara och snackade. Och rätt bra fick jag se massa 20-30 stycken som var på klättrar över staketen och rusa mot oss. Den blicken den är svårt att säga. För att de skulle bara framåt. Det var hat. Jag skulle slåss. De som stod runt dig, vad var det för typer där som... Ja, det var sådana som mig, fast yngre människor. Och med tjejer var som stod där. Och de var livrädda. Så, och det var därför jag hade ju mitt paraply där. Men vad skulle man göra med det? Man går dit för att man vill se fotboll och ha roligt. Så många derben som jag har varit med om är på Ullevi med. Och vi har sett att alla, både Öjstar och Gaisar och IFK och haft det bra. Men nu går det inte det längre. I want to tell you my side of the case. Den här gången kan vare sig klubbar, fotbollen eller polisen skylla på någonting. Det är väl en sak när galningarna pucklar på varandra på någon äng utanför stan. Men inne på fotbollsarenorna får det här givetvis aldrig hända. Det är därför fullständigt ofattbart att folk i en högriskmatch hur enkelt som helst kan springa från en läktarsektion till en annan. Det är en skandal i sig och som lätt hade kunnat undvikas, den får arrangörer, klubbar och polis ta på sig. AIK-tränaren Rickard Norlings tafatta åsikter efteråt, de är förstås inte bara skrattretande, de är en fara för fotbollen och för AIK. Det är klart att man inte kan hänga alla tusentals AIK-fans, för så enkelt är det inte. Men att inte fördöma det som alla såg hända måste betraktas som grovt tjänstefel. En ledare på den här nivån, i det här sammanhanget och framförallt i den klubben måste kunna säga att det som har hänt och att det var fel. Viktigt inte minst för alla de tusentals, och många var barn, som var på fotboll igår och som funderar på att aldrig mer komma tillbaka igen. I want to tell you my side of the case.